Idag så ska vi pyssla lite grann. Vi var ju på ett ställe som heter Milaiki. Det finns ju en video att titta på det ifall man är sugen på det. Och så såg vi att våran kompis Camilla gjorde en sån här fräsig hatt. Inspirerad ifrån just dem. Och då kände vi att shit, det vill ju vi också göra, eller hur? För det såg så himla himla roligt ut. Så vi har samlat ihop supermycket pysselgrejer här. Så vi har diamanter. Här ja. Exakt. Och det är hjärtan, och det är glittergrejer, och det är fjädrar, och kedja, och så en fjäril. Många grejer. Super mycket olika grejer som vi tänker att vi ska försöka använda. Och lite sån glitterlim också. Och så har vi sån här. Paljetter! Min mamma sa att vi kan inte använda den här. Nej, jag har ju köpt en textilfärg här som jag tänker att vi ska försöka och använda. Och de här är från... Ni får läsa. Ja, men det är inte till det. Så att vi får se hur det går helt enkelt. Du ska köra din hatt. Du har din hatt här. Jag har min hatt här. Och vi tänkte försöka få bort den här lilla... pluppen. Vi får se hur det blir. Så vi ska ta bort den här. Så tänkte vi sätta den upp. Nu kör vi! Nu kör vi! Hej med! Jag tänker att jag ska ta bort den här emblemet här. Så, då har vi tagit bort båda de här två emblemen som var på här. Så tanken är att vi ska gå och spraya de här med hårspray nu så de blir stela. Sen, ja det här är glitterspray som vi ska köra på också. Och sen så ska vi se hur mycket av den här färgen vi använder. Yep. För du var lite sugen på lila, eller? Ja. Jag tänker att vi skulle köpa lite mer färger. Typ, eller röd, rosa, blå. Orange, grön. Men nu blev det lila. För det var den som jag tyckte var snyggast. Nu ska vi gå och spraya dem här, så ser vi om de blir stela eller inte, för nu är de ju ganska mjuka som ni ser. Nu ska de här hattarna, de ska torka lite. Jag har sprayat mig gul och blå verkligen med hårspray och det kändes inte riktigt som att det funkar. Så att jag gjorde så att jag hittade en plastförpackning faktiskt. Som jag tog och satte här i. Tjena! Äter du puffar? Vad gott. Jag vet inte om det syns. Men jag satte en liten plastskiva där i. Och det får liksom vara det som håller upp den. För nu står den ju upp ganska så bra. Så att nu jäklar. Ska vi dekorera. Så jag tänkte måla den här. För det här är ju textilfärg. Och textil innebär ju att man ska ha det på tyger. Så nu har du tagit ett underlägg där och så är det bara till att ha en pensel och köra. Och skrapa av lite så man inte spiller för mycket. Precis. Tänker jag att vi kan börja lite här. Men nu då helt enkelt ska vi börja sätta på lite krimskrams och vi hittade lite andra coola grejer som vi tänkte att vi skulle använda oss av. Typ gamla sådana här smycken som jag hade liggandes från när att jag var liten. Så det är tanken att vi ska sätta på också faktiskt. Så det är väl bara att tuta och köra nu då helt enkelt. De här grejerna skulle jag sätta på egentligen på liggarna. Det ville inte jag, för att jag ville ha dem och... Du vill ha dem som örhängen sen när du blir stor? Yes box, men all right. Let the magic begin. Är det kul? Jättekul. Jättekul. Det är pilligt. Japp. Men det är coolt. Många fick jag det här limmet på mig. Det gjorde satan i gatan ont. Gjorde limmet satan i gatan ont? Japp. Nej, men vi fortsätter väl då? Ja.
Ja! Nu ska vi lämna fast den här där. Mm, den ska vara här tänkte jag med. Kolla så det blir. Det blir svinbra. Nu ska man sätta på ännu mera fjärilar i tanken. Var ska den sitta? Du ska sitta typ en meter. Den är så, så är den lite böjd så. Lite böjd så. Mm. Så pinga. Jag skjuter. Nu ska vi gå ut här i det mörka och sprida glitter. Glitterspray på den. Så det var enkelt att klara. Nu känner sig Meja lite redo här. Ja. Går det? Det går bra. Nu är min klar här. Nu ska min mamma göra klart sin. Men klockan är mycket för min mamma så jag måste gå och lägga mig nu. Mm. Så imorgon, eller det blir ju inte imorgon i det här klippet. Men då ska vi se ifall min är färdig också och ifall du vill kanske fortsätta och sätta på några mer detaljer på din. Det vill jag man nu. Nu får jag inte. Jag får jag fortsätta så får du gå och lägga dig. Mm. Tänker att jag kör lite kedja här nu. Så då ska vi slänga på den så att det blir något sånt här, tänker jag. Så, nu har jag gjort den tjocka kanten längst ut. Så nu tänker jag att jag kör på med massa små här bara. Så, nu har jag gjort färdigt skärmen. Satt hit små pussmärken också. Nu är det bara att fylla den här ytan. Beslutsångest deluxe. Vilket billigt jobb. Tror vi. Jag måste fylla på med mer grejer här. Men det får jag fortsätta med imorgon. För nu är jag jättetrött. Klockan är typ 10:30. Det är så kul, jag kan inte sluta. Fortsättning följer. Hallå! Ny dag idag. Och hatten har fått ligga och liksom götta te sig lite grann. Så nu har jag tänkt att jag ska liksom placera lite grejer här. Jag har köpt lite allt möjligt, kolla här. I den lilla påsen. Jag köpte såna här. En liten ananas. Eller det här. Så det är liksom lite beslutsångest vad vi ska passera. Men jag tror att det lutar mot ananasen. Eftersom vi har lite gult och grejer här i. Så det får bli den tror jag. Alltså det här, jag har nog aldrig varit med om att ha sån här beslutsångest som jag har just nu. Men jag tänker att det är ju liksom lite grönt i den här. Och så är det ju lite gult här. Så jag tänker att vi bara, nu kör vi bara med lite random pärlor. Lite gröna och lite gula tror jag nog att vi kör på. Det kan nog bli supercoolt, eller hur? Var den fin? Med min lilla ananas på. Ja, men det matchar inte så mycket. Va? Nej. Tycker inte du, men det tycker jag. Sluta du skrämma mig, dummer. Nu, jag går ut och sprayar min med glitter nu då så länge. Nu håller jag på att limma fast. Ah, satan.
Satan den i gatan. Min mamma hör inte att jag säger satan i gatan. För att hon är utomhus och hon hör inte att jag säger satan i gatan. Så jag, pappa. Wow. Mamma kan börja och visa sin hatt. Nu kör vi. Visa din hatt. Yes, så här blir min hatt. Och blommor. Du måste visa sidan, mamma. Och nu undrar ni säkert, hur minns du att ni har gjort om den lite? Här. Oj. Du får backa lite. Ja, det är, du satt ju på en massa nya i efterhand. Så vi har inte hunnit ta bort det, de trådarna. Bak. Längs med kanten här satte du på, eller hur? Den här bak. Du får backa lite så de ser. Och ni kan kommentera eller ni kan skriva om vilken ni tycker finnas. Eller så kanske ni tycker båda. Får ni bestämma själv. Tack för att ni tittade. Ge oss en tumme upp eller kommentera. Vi ses i nästa video. Hej då!